Vi befinner oss alltså på Beamish, eller i Beamish museum. Både spårväg och trådbuss har man lyckats få upp här. Fast jag vet inte om det kommer någonting. Det är en spårvägshall. En trådbuss från Newcastle. Och två spårvägar. Där inne ligger vagnhallen och på det spåret kommer spårvagnen.
fan. Jaha, då får jag gå ut. Ja, kom åt mig! Snippa det! Is it the built uptown? Yes. It's all been brought from different parts of the Northeast. Rebuilt here. Quite a job. Pardon? Quite a job. Där lämnar vi Beamish. A1M söderut. Och
som vanligt på fel sida av vägen.